Jag brukar säga att själva tradingen för mig tar ju max en timme om dagen. Max. Mm, ja. um, och Sen jobbar jag liksom med backtest och samlar data bara för att förfina min edge. egentligen. Så att um, Själva tradingen tar ju inte lång tid. Välkomna till ett nytt avsnitt av the Compounding Lounge podcasten där vi pratar investeringar. Och uh, Idag kommer vi gå lite utanför vår comfort zone. För i normala fall brukar vi prata om aktier och fonder i börsen, men idag kommer vi att prata om Forex Trading. Eller valutahandel på svenska. Och jag heter Pablo och är en av medgrundarna i Stockholm. Jag sitter här med Christian, också en av medgrundarna i Stockholm och investeringschef. Men vi har, vi har också två nya gäster. Vi har Karl Lilja och Robin McKeever. Välkomna. Tack. Tack. Uttalar jag det rätt Robin McKeever? Jajamän, ja. helt rätt. Ja. För ni två har ju båda efternamn från Estland, eller hur? Ja, han har också ett estniskt efternamn. Han verkar inte inse det än. <laughs> hur skulle du uttala det? Mikiver. Ja. Jag kör Mikiver. <laughs> Och jag har den för svenska versionen också här, ja. på något sätt. Och ni är ju båda Forex-traders. Stämmer. Men hur skulle ni beskriva det ni gör till till exempel om någon i släkten frågar er, eller om en vän frågar er? Vad är liksom hisspitchen ni brukar köra? Ja, alltså jag brukar säga att eh, när man ska resa typ till Grekland så ska vi ta ut pengar. Då växlar vi från svenska till euro. Eh, och Jag kanske växlar in så att jag får hund, och När jag kommer tillbaka då så kanske, ja, då känner jag att ah, men nu då är jag tillbaka det i svenska. Då växlar jag så att och då kanske jag får tillbaka då. Att jag växlar in 1000 först. Så får jag tillbaka kanske ett tusen, tjugo. Eh, så tjugo. Det är ungefär det vi gör fast något snabbare och via en dator. Ja. Så ja, nu, när du sa det sista, via en dator och mycket snabbare. Annars hade det kanske någon i släkten trott att okej, okay, så ni reser väldigt mycket? Ja. <laughs> ja, ja. vi åker inte till Forex-desken eh, där utan vi sitter oftast hemma eller på ett kontor. Ja. Hur kom ni in på det här? För det, är lite ja, det, är, det är en bra fråga egentligen. Jag har ju kanske en annan bakgrund än vad Karl har. Mm. Eh, men jag jobbar ju i vanliga fall med, eller har jobbat med, HR, alltså human resources utbildad personalvetare. Mm. Eh, mycket av den nischen som jag har varit intresserad av har ju varit just framförallt med psykologin bakom. Mm. Eh, och när jag började titta på grafer som halkar halkade in av, på av en ren slump egentligen så tyckte jag att det här är ju jäkligt intressant. Mm. Hur man förstår mänskligt beteende på grafer egentligen. Eh, och sen så hoppade jag på en utbildning och sen så tog det fart och sen har jag lagt hela mitt liv åt det här de sista åren. Ungefär så. Hur många år är det? Två år har jag kört liksom, all in och då är det verkligen all in. Liksom. Wow. Okay. Mm. Och haft eh, jobb vid sidan av också som jag sa upp mig från nu för eh, fyra månader sedan. Blir det. Okay. Så att jag kör Forex på heltid sedan fyra månader tillbaka. Ja. Grattis! Tack! Hur ser det ut för dig Kalle? Jag, alltså, jag var nog 18-19 och som vilken grabb som helst så ville jag ju ha en Lambo. <laughs> så att jag gick in och scrollade och fick syn på en kille som la ut något om life as a day trader typ. um, Och Då blev jag, vad är det? Um, och, um, då började jag söka lite, lite och kom in på aktier först. Um, men sen kom jag i kontakt med just Forex då, um, och um, tyckte att det var skitkul. Um, gillade att liksom nörda mig i så här grafer mm. så att jag fastnade ganska fort. Så att um, det är så jag kom in på det. Så att Jag har hållit på ungefär tre och ett halvt nu. Mm. Jobbat heltid sedan december. Det. Och Hur var det för dig Kristen? För Du började 2011 och du började direkt med aktier. Men kom du någonsin in i Forex? Eller? Nej, jag har aldrig någonsin handlat Forex Nej. och inte varit intresserad av det heller. Inte ens jag... i utlandet? I utlandet betalar du med svenska kronor? <laughs> ja <laughs> <laughs> jo, precis. Jag har, varje gång jag växlar pengar har jag nog förlorat på det så jag kommer nog inte bli en bra Forex-trader. <laughs> jag håller med om aktier. Ja, ja samma här, jag har inte heller handlat med Forex någonsin. Men det där är ju lite intressant också. för att Jag var inne och funderade på att säga, men det är väl aktier som har fallit till mest naturligt för det vi pratar om många gånger liksom i dagligdags. Och om jag säger att jag håller på med valutahandel så är det inte så många som fattar vad jag gör. Så att jag brukar ibland dra lite på sanningen och säga att nej men jag håller på med och handlar med aktier. Och så där för att liksom slippa det här utlägget som ingen kanske förstår riktigt ändå ibland. Mm. Du, gör det, du gör det enkelt för Jag gör det enkelt mm. för mig. Men Karls beskrivning är väldigt bra tycker jag. Så den kanske jag tar med mig. Mm. Vi får se. Men jag gillar ju på något sätt liksom harmonin i graferna. Jag tycker det finns en annan känsla som jag får när jag sitter framför just Forex grafer. Och jag testade att tradea lite aktier och det fick inte jag liksom den här känslan riktigt. Och, och man brukar kunna likna det mycket vid att man får liksom dejta sig lite fram och se, okay, att här har vi en ganska bra connection. Det här, här får jag en bra feeling liksom, och det här kan jag tolka och förstå till ett, till ett, på ett bra sätt. Liksom. Mm -hmm. Han är stött, kär i euro alltså. <laughs> Vilka valutor trader ni? Är det euro mot vilken annan valuta? Trader ni? Ja, det kan vara euro mot dollar, ja. euro mot yen, um, också dollar mot yen. Um, alla par um, egentligen. Som, men jag brukar hålla mig till de stora mm. uh, och inte gå in på det där exotics. Um, det, där, uh, det är liksom orörd mark. Så att, Mm. Har ni handlat någon rubel mot ukrainsk valuta? Nej, Nej det är ju vissa, vi är ju också väldigt måna om risk, så att vi <laughs> håller oss borta därifrån. Okay. Det är ganska, ganska tydligt. Yeah. Mm. Och hur är det med kryptovalutor? Ingår det också i er, era portföljer? Nej, inte i dagsläget. Och, och min strategi är baserad på, på Forex helt och hållet. Sen finns det vissa synergier såklart. Då, men vi trader ju det som vi har backtestat. Egentligen. Mm. Så att jag har backtestat major och det är det som jag kör generellt sett. Så att om jag ska nu börja trade exempelvis krypto så bygger det på att jag har backtestat och jag har en vana vid den typen av eh, valutor också. Då. Helt rätt. Hur har du backtestat? Eh, väldigt olika, men, men gå tillbaka några år i, i, i tiden. Eh, kollar på. Dels så behöver jag förstå att min edge funkar. Eh, gå tillbaka och liksom titta på ofta detaljnivå, okay, vad kan jag korrigera här för att få lite mer lönsamhet? Kan jag, reglera min stopplås till viss nivå exempelvis för att kunna plocka ut um, bättre risk-reward och så vidare. Liksom. Så att det är ju ett kontinuerligt arbete som vi lägger väldigt mycket tid på, jag och Karl. Mm. Där vi kanske under den, när vi sitter och tradar live också, kan komma fram till findings. Så, men det här är en intressant aspekt att kika vidare på. Och Då så går vi tillbaka i vår backtesting och kollar, kan jag se något samband här och vi kanske kan tillföra det till vår tradingplan exempelvis. Okay. Hur ser era respektive strategier ut mer specifikt? Hur många trades gör ni? Hur länge håller ni dem? Vad, vad exakt är det för mönster ni tittar efter? Jag tar väl kanske en till två trades i veckan. Har jag en bra vecka så kanske det kan bli tre. Men oftast är det... I veckan alltså, inte om dagen? I veckan. I veckan okay. ja, jag håller ofta mina, kanske i alla fall snitt, två dagar. Så att jag rankar mig väl som lite mer swing, skulle jag säga. Och min strategi bygger ju på att jag letar efter en nivå, vill att priset ska bryta och sen återtest. Så att jag kör egentligen bara det. från någon form då. av breakout? Ja, break and retest. Okay. Och, ja, jag utgår ju alltid från daily då. Så att jag tittar på det stora först och sen så sker mina trades på Okej. Okay. När, när du säger daily, vilka tider är börsen öppen för valutor? För, oh, oh. Den är öppen söndag kväll, öppnar den vid 11, och är öppen till fredag kväll till 11. Sen är den öppen, mellan det här så är den öppen jämt. Okay. Så so, en daily candle är alltså ett dygn då? Precis. Okay. Hur ser det ut för dig? Hur många trades tar du per är, är, Kör du swing trading eller kör du day trading? Jag är lite mer day trade, intraday, så jag försöker hålla mina trades över dagen. Mm. Jag kan absolut hålla i två-tre dagar, men det behöver vara värt det för mig rent riskmässigt i sådana fall. Men jag skulle säga att jag ligger någonstans mellan 10-20 och 20 trades kanske per, per månad. Så jag tar inte heller jättemycket, beroende på hur man ser det. Just nu har det varit lite stökigheter på börsen och då har inte min strategi visat sig lika ofta. Så då har jag valt att stå över mycket. Så att de sista två veckorna har jag tagit färre trades än vad jag brukar, så jag vill ha tagit två tror jag. Mm. Vilket är mycket, mycket färre liksom, men mycket av det som jag och Karl gör handlar ju ibland om att vi sitter och väntar på rätt typ av setup. Mm. Men då innebär det att ni ändå har ganska mycket fritid under dygnet eftersom ni gör ganska få trades. Så hur, hur ser dagen ut? Liksom? När börjar det? Eh, När börjar arbetsdagen? Slutar det? Har ni ett, en tydlig start, en tydlig stopp med tanke på att det är öppet dygnet runt? Liksom. Och hur ser det ut? Liksom? Jag tror att både jag och Karl är nog ganska arbetsamma av oss. Så att, eh, vi har nog inte några fritidsproblem i den bemärkelsen. Liksom. Så att vi, jag drar igång någon gång vid halv sju vanligtvis. Mina setups brukar spela ut sig på morgonen mellan klockan sju och klockan elva vanligtvis. Så ibland så dyker det upp någon gång mellan 12 och 15 också. Men förmiddagarna, både för mig och Karl, är, är heliga. Så att, Då har vi inga möten överhuvudtaget, utan då är det fullt fokus på vår live-trading. Som i morse så var det inga setups för mig, exempelvis. Då hade jag vanligtvis fortsatt med min backtesting eller liknande. Då. Så att det är mycket liksom det här arbetet och förberedelserna inför morgontiden. Mm. Eftermiddagarna är generellt sett lite mer Fria. Jag kanske tar eh, möten eller jobbar med någon annan typ av eh, verksamhet eller liknande. Och, eh, det som är, inte huvudjobbet, men en väldigt viktig del är ju på kvällen inför closen, då, som Carl pratar om bland annat, så gör både jag och Carl en kvällsanalys där vi sitter och eh, har en bias klar för oss inför vad som kan dyka upp på morgonen. Mm. Då får vi se om det är så. Och om det är så att en setup kommer som bekräftar det som jag hade tänkt och ville se, då hoppar jag in i trade i sådana fall. Okay. Mm. Så det är ungefär som min trading också. Själva tradingen tar inte så lång tid, men det som tar tid är att man följer saker i många olika instrument. Ni har olika valutapar, ni har olika aktier. Och man gör research och backtesting och konstant liksom, tänker igenom olika scenarion. Och det är det som tar tiden, inte att man sitter och klickar på själva trades. Så det är väldigt liknande. Precis. Ja, men exakt. Jag brukar säga att själva tradingen för mig tar ju max en timme om dagen. Max. Mm. Ja. Um, och sen jobbar jag liksom med backtest och samlar data bara för att förfina min edge. Egentligen. så att, um, Själva tradingen tar ju inte lång tid. Mm. Och vi har lite olika typer av orderläggning. Karl kör mer orderläggning och jag kör mer att eh, jag tar i aktuellt pris. Så jag kör själv, sällan att jag lägger en order och inväntar att vi når en viss nivå. Då. Så att jag behöver oftast vara vid grafen vid timmes stängning av någonting intressant. Mm. Sitter ni och övervakar era positioner hela tiden eller kör ni med stopplosses, eller hur funkar losses Alltid loss. Mm. Alltid loss mm. Alltid stopploss. Mm. Men sen om jag är i en trade så brukar jag väl kolla kanske fem innan timmes stängning. Mm. För att se om jag ska justera stopploss. loss Traila den vidare då för att få ut vinst. Och se efter kritiska nivåer egentligen. Och Trailer stop loss. det betyder bara att man, man höjer? Flyt man flyttar med man flyttar den. den. Ja, egentligen. Så att är, är du en short så flyttar man ner den så att mm. man kan maximera vinst. Ifall priset skulle vända så kan man ändå få ut lite vinst. Så ni blankar också valutor? Eller, Ni, ni blankar också? Ja. ja. Exakt. Hur ofta brukar ni blanka av de här två, tre tradesen som ni tar? Som det ser ut nu så har det varit eh, mer blankning för min del. Ja. Um, för nu har det ju gått lite hur som helst. Många par har gått upp, men har också många par har gått ner. Um, jag har ju märkt att jag tenderar att blanka mer än vad jag um, går lång. Mm. Um, just för att um, nivåerna visar sig mycket finare för mig i min strategi. Då. Um, och Sen har jag märkt att uh, det går oftast uh, fortare i min väg om jag har rätt. Um, om jag går short, då går det ganska fort. Um, och Har jag fel så märker jag det för då tar det ofta några timmar. Då kan jag ana att ja, men nu bygger priset upp momentum och eh, nu kan vi se mer uppsida. Så då kan jag börja kika på att kanske stänga den. Mm. Men hur stora svängningar pratar vi om i valutor? För en aktie, kan gå upp till typ 100% på en dag. Men liksom eller går ner 50 på en dag i extremfall. Men liksom i aktier, hur stora procent, eller i, förlåt, i valutapar, hur stora eller rörelser kan man förvänta sig inom en dag i de valutaparen som ni handlar? Alltså det är ändå det som är lite fördelen. Att Forex bjuder på en hög volatilitet i marknaden generellt sett. Sen kan det ju vara att vi går i, i range vissa perioder såklart och där vi kanske inte har möjligheten att trada. Men det som många gillar med Forex är att generellt sett så har vi mycket volatilitet i marknaden. Och jag kör själv oftast med en risk-reward på 1-3. Det är oftast det jag brukar kunna plocka ut, jag sätter min stopploss på, på motsvarande 1 och Min vinst då oftast går till 3 Okej. Om vi jämför med din strategi Christian, vad har du för risk-reward? Ja, jag, alltså jag är lite mer långsiktig och jag har lite lägre win rate. Min win rate är kanske 25 så jag brukar ha minst, försöka ha minst 1-5 i alla fall. Men Karl, uh, du kör ju lite mer swing-trading så jag antar att du också letar efter lite större rörelser i allmänhet. Ja, jag vill ju ofta att priset når vissa daily-nivåer eh, mm. istället för timmes då. Um, så att jag letar ofta efter de större svängarna. Då. Hur, hur mycket pratar vi om procent då? Ja, det är, versus det, stop loss. Det är olika, men jag, jag, har ju, jag går ju aldrig under en 1-2, så att min, stopp, min risk är ju 1% då och min potentiella vinst blir två. Jag går ju aldrig nedanför det utan oftast, Jag snittar väl egentligen 2,2% procent i min backtest. Så att, men det, man får förhålla sig till också vad du har för typ av strike-striker. Jag har ju till exempel 54 live. Um, och Sen har jag ju hög, högre då i min backtest. Då har jag ju 63. Um, så att, men kör man som dig då och har 1-5 Ja, då behöver man inte ha lika stor strike rate. Så. Mm. Så det, det är det som jag tycker är det fina i, egentligen. Att man, många tror ju att om man håller på med det här så ska du vinna 9 av 10. Mm. Så ser det inte ut. Det Verkligen finns ju ingen inte. som sätter 9 av. Utan en bra duktig klarar sig på 3-4. Och Det är ju det som är så uh, intressant. För att läkare till exempel, eller piloter som ger sig in i börsvärlden. De de måste ju alltid ha 100% rätt när mm. de till exempel opererar. Mm. Så om man kommer in i det här yrket så kan det vara väldigt frustrerande när man ska nöja sig med en mycket lägre win-ratio. Mm. Um, så det är, det är lite psykologi bakom det hela. Mycket, och speciellt om man är lite vinnarskalle också, så är ju det någonting man får liksom kämpa med. Och jag kommer ju från ett, ett arbetsliv där jag har haft liksom, personliga egenskaper som har gynnat mig i min karriär exempelvis som kanske i tradingvärlden missgynnar mig istället, som jag behöver jobba på. Det här med att sitta på händerna och inte ta en trade på, på två veckor knappt, det är ju otänkbart i mitt liksom tidigare arbetsliv. Utan Vill jag någonstans framåt och pusha hårdare och hårdare och hårdare. Och så funkar det inte i det här fallet. Verkligen inte. Nej, och det, Jag tycker också att det är viktigt någonstans att prata om att man tar förluster. Alltså, och det är, inte, det är inte lätt, och speciellt inte när man startar. Och Jag tycker fortfarande att det kan vara inte tufft i bemärkelsen att jag förlorar pengar, utan jag är bara vinnarskalle. Så jag tycker det är jobbigt att förlora, för då vet jag att då är det är någon annan som har vunnit på det här. Mm. Så att det är fortfarande tufft om man vaknar upp och ser att under natten det blev en förlust, då är det ju så att man sitter och dricker sitt kaf kaffesumta och är lite småsur. Men man får liksom jobba förbi det. Mm. Och det är väl egentligen där jag tror att vinsten ligger. Att om man kan jobba förbi det så kan man fortsätta och fortsätta och inte ge upp. Mm. Och hur, ja, även om man kan leva på, på trading och det går bra så kommer, har man ju ändå sina losing streaks där man tar förlust efter förlust efter förlust och sen kommer det ännu en förlust och man börjar undra vad är det som händer? Nu har börsgudarna mm. vänt sig mot den. <laughs> kommer jag någonsin tjäna pengar igen? Och då blir det ju lite speciella känslor som kan dyka upp. Berätta, hur, hur känner ni i sådana situationer och vad gör ni för att liksom ta er förbi det? Jag skulle säga att eh, ha någon som man är ansvarig mot. Jag pratar mycket om ett begrepp som heter accountability, det vill säga att någon jag kan svara upp till och någon man kan bolla tankar med. Eh, jättebra om man kan tillhöra något community eller liknande. Man också kan få möjligheter att utbyta. Jätteviktigt att man, att man kan liksom ventilera i det här. Sen är det tillbaks till liksom basic-strategin. Jag vet att min edge eh, funkar sett över tid, men precis som du säger Christian så kan man få drawdowns eh, och det är ingenting vi kan styra över. Det är liksom kortsiktiga, men i det långa loppet så har vi en edge i, i marknaden. Så att man får försöka hålla sig nykter, få perspektiv på saker. Eh, viktigt att man liksom får ut det här på något sätt och inte ackumulerar känslor sett över tid också. Så att det liksom bygger upp en frustration. Utan man behöver få någon form av release. Och en del gillar att och, och träna och jag är kanske mer att jag bearbetar eh, tankar och känslor liksom på ett systematiskt sätt. Mm. Jag går till gymmet. Mm. Du går till, gym. jag går till gymmet. <laughs> mm. Och, nej men jag tycker och alltså det är ju, Man har ju losing streaks, så är, så är det ju. Det är ju tufft och då kan det vara skönt att ha någon att prata med och ventilera med. Jag har ju pratat ganska mycket med Robin här nu, det sista också. och Vi pratar mycket om vi känner att vi har känslor vi vill prata om eller idéer. Och det är någonstans lyfter, tycker jag. Jag får mycket energi av att liksom kunna prata med någon som förstår och fattar språket, som man säger. Så att, det tycker jag är väldigt skönt för att jag kan, ju kanske, jag kan ju prata med mina vänner också men de förstår inte vad jag snackar om. Så att då är det skönt att ha någon som man kan liksom prata med som fattar. Ja. Jag kan tänka mig att det var så för dig Christen. När du började trada och så försöker du prata med mig och Levi och vi bara, Nej, var. Nej, det gick mig? inte. Det, är det tog flera år innan vi blev intresserade av det, det du gjorde. <laughs> men innan vi börjar runda av. Nu har inte vi pratat jättemycket om hur man gör för att komma igång med Forex Trading. Men om någon där ute är nyfiken och vill komma igång eller har mer frågor, hur ska de göra för att komma igång? Alltså det är ju en soppa av information och det är ju en, en nackdel tycker jag. Och det är liksom lite så antingen glorifierat eller lite skämbelagt ibland när man pratar just om Forex. Att det jag och Karl pratar mycket om att vi vill ju få det här mer som ett Svensson jobb. Mm. Vi jobbar ju väldigt systematiskt med det. Vi ser det som ett vanligt företagande. Det bästa är att connecta med andra som gör samma sak. Eh, gå någon form av forexutbildning som är liksom legitim, där man kan känna att det här är en strategi som lider med mig. Eh, träffa likasinnade. Eh, fortsätt utvecklas liksom. och, och connecta med andra skulle jag säga. Kan man connecta med er? Absolut. Absolut. Ja. Finns ni, var finns ni någonstans? Vi Instagram. hänger mest på Instagram skulle jag säga. Instagram. Mm. Mm. Och Då antar jag att det är okej att vi länkar era Instagram-profiler på vår hemsida. Där Absolut. vi lägger upp det här podcastslutet. Ja, det ska vi göra. Och med det sagt så vill vi tacka er för att ni inte vår podcast och till alla lyssnare som har lyssnat på det här avsnittet. Tack, tack. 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 tack.